Du ska arbeta i den här byssan ett bra tag framöver. Och här gäller 3 enkla regler. För det första så ska det vara kliniskt rent här varje morgon när jag börjar arbeta. För det andra så talar jag aldrig med eleven, det gör du. Och för det tredje, mina önskemål verkställs omedelbart och utan invändningar. Är det klart? Absolut. Då åker vi. Så här är det. Vad du tycker och vad jag tycker spelar ingen som helst jävla roll. Där är hans byssa. Här bestämmer han. Han säger åt mig vad jag ska göra och jag säger åt dig vad du ska göra. Yes sir. Har du koll på de nya? Jag har alltid koll. Vad tycker du om det här skalet? Ser inte det lite tjockt ut? Gör det. Pratar inte vi om det? Jag är skalet så tunn som det går. Ska vi sticka? Absolut, vi sticker. Antingen står man upp eller så viker man ner sig. Då vik ner dig, okej? Fan, du har ju blivit som han. Jag är inte som han. Om man avslöjar vissa hemligheter så försvinner man.